Om du backar bandet till 11 år framåt, när du satt med den här sidan framför dig, vad gjorde du då? Först när man börjar se allt det här, då fattar jag också att det här ska inte riktigt jag se som 11 år. Och sen, det som också är ganska viktigt, det är just att som 13-14 år satt jag varje dag och tittade. Vad jag tittade på då, från när jag var 11, var ju väldigt mycket, mycket mer brutalt. Sen när jag var 17, då tittade jag på ännu brutalare. För att ens bli upphetsad, eller liksom att allt bakom var ju bara mainstream då. Så att det vart hela tiden också jaga nya grejer som gjorde att man blev lite, lite mer exalterad eller liksom kåt. Vad skulle du säga att det gjorde med dig? Det är just att det förändrar ens typ attityd kring sex. Eller liksom så här, vad man blir attraherad av och vad man tror är normalt och inte. Och hela den biten. Och hur påverkade det här din kvinnosyn? Ja, porren i sig negativt. Och det var ju det som var lite grejen. Att samtidigt som jag satt och liksom fortsatte med det här så började jag lära mig så himla mycket mer kring jämställdhet och feminism och förtryck och åt alla olika håll. Så att det var ju de två som liksom också började krocka lite grann. Ja, men man kände sig nästan som en hycklare typ. Mm. Att jag står inte för det här. Speciellt sen man också börjar förstå hur branschen ser ut. Och de som är med på videon, att även de ser väldigt glada ut och tycker om allt, så börjar jag sen successivt förstå att okej, så inte heller bilden. Även om de säger ja verbalt, så är det oftast någonting som ligger bakom till varför de gör som de gör. Att titta på de här bilderna vid den åldern, du är inte 15 år fyllda, det är ju brutalt. Det är fel och det känns skrämmande. Hur länge pågick allt det här? 11 år tittar jag mer eller mindre frekvent liksom. Så hur länge sedan är det du konsumerade på? Nu är det väl 1,5 år sedan ungefär. Hur gjorde du för att ta det bort? Ja, alltså mycket gick ju i hand i att jag under en längre period ändå kände att det inte riktigt gick ihop med liksom mina värderingar. Sen tog min relation med min dåvarande partner slut. Och då började jag märka att jag hade väldigt svårt att få stånd, bara så spontant. Då jag fick aldrig något spontant sug efter liksom sex eller någonting sånt. Så då slutade jag onanera, jag slutade titta på porr i samma veva. Och då märkte jag att efter så här 3 veckor så började jag få tillbaka suget. Och då gick det liksom för första gången på väldigt många år. Att bara spontant onanera med bara mig själv och mina tankar liksom. Det var väl typ så jag slutade i alla fall att konsumera porr. Så hur sätter jag mig som förälder med mitt barn och tar samtalet om porr? Hur gör jag? Jag tror det viktigaste är att du gör det. Fokuset behöver inte heller bara ligga på barnet liksom, utan man kan dra lite i relation till barnets umgängeskretsar. Så här. Är det vanligt att man tittar på porr på er skola till exempel? Jag tror att man som barn också lättare kan hänga med att föräldern förstår att det här faktiskt sker. Det är inte bara jag som gör det, utan mina klasskompisar gör det och jag gör det.